Vi tänkte faktiskt göra en sak som vi alltid har gjort. Alltså det här är verkligen en tradition. Vi ska testa årets snacksnyheter 2022. Och det finns ju säkert mycket mer än vad vi har hittat nu. Men vi tänker att 5 stycken saker är ganska, alltså ganska lagom. Ja exakt, vi hittade 5 i alla fall snacksnyheter som föll oss såhär, åh men det här känns spännande. Vad kan det här vara? Och det här är smaker som, men jag tror att vissa smaker kan vara så här riktig favorit, medan andra smaker kan vara så här, okej, jag har försökt hitta 5 olika grejer, typ så här chips, en dricka, lite godis, så att det inte blir för mycket samma sak. För det fanns, alltså det finns säkert hur mycket olika chips som helst som är nya och sådär. Men de vi har idag är jag otroligt spänd på. Alltså det här tror jag, alltså jag älskar sådana här videos, sitta och testa godis. Finns det något bättre? Jag tror inte det. Nej men verkligen inte, jag är jättespänd på det här. Så vi tänker att vi kör igång med att visa er vad vi har knoppat ihop, eller kroppat ihop, vad vi har plockat i våran varukorg och plockat hem för att testa. Så, det här är då Marabou. Det är då alltså pistage, havssalt och karamell. Alltså den här har jag varit väldigt, väldigt pepp på. Dock förstår jag inte varför de ska trycka i karamell i allt. Det är i glass, det är i godis, det är i allt. Och jag är så här, karamellsmak, inte riktigt my cup of tea. Men jag hoppas att den här kan vara god, för att jag hörde att många har gillat den här. Och jag älskar Marabou och jag älskar pistagenötter. Så jag tror att jag kommer gilla den här. Alltså de får gärna trycka in karamell i allt för mig. Alltså så här, blodpudding med karamell, blåbärskylt med karamell. Alltså jag älskar karamell. Ja jag vet, så du kommer säkert älska den här. Och sedan har vi också en monster med smak utav vattenmelon. Och vattenmelon är ju en sån där fantastisk smak, en riktig sån där törstsläckare. Alltså vattenmelon är kanske bland en av de godaste smakerna när den kommer till frukt. Jo men verkligen, och, men alltså monster generellt har jag aldrig tyckt riktigt om. Jag har smakat lite olika förut när jag var yngre och sådär, men jag tycker de är så fruktansvärt söta. Och det är sån märklig smak, alltså jag tycker inte generellt om så här energidrycker och sådär. Men just monster tycker jag inte riktigt om. Så att om jag tycker om den här, alltså då kommer det vara, då kommer jag vara glad, alltså helt ärligt. För att ja, den låter ju jättegod, men vi får se, vad tror du? Jag tror att den kommer, alltså jag vet inte, det är så svårt med monster. Alltså det kan ju vara så här, oh vad god den var. Eller så kan det vara så här, ah det här, nej, det var inte så gott. För vi har gjort tidigare att vi har provat otroligt många monsters. Alltså man var jävligt trött på monsters efter det. Och alltså där var det verkligen så här, antingen var de jättegoda, eller så var de, nej, det här går nog inte att dricka. Och som sagt, vi har ju faktiskt lite chips med oss också. Det här är då sötpotatischips med havssalt. Och det här kommer bli jättespännande verkligen att testa. Jag vet inte om det kan vara gott eller inte. Jag har provat sötpotatis pommes och sånt där, och det var lite halvt sådär som jag gillade det. Men jag tänker att chips kanske en helt annan touch. Så att vi hoppas att vi tycker om det här. Vad tror du? Du som inte gillar chips, tror du att det här kommer vara en hit? Bara ordet chips skrämmer mig. Alltså jag blir rädd. Har den inte den här klassiska chipsmaken, eftersom det kanske är söt potatis, så kan det vara faktiskt väldigt gott. Och det här kan vara ett chips som jag kanske gillar. Men kommer den här klassiska chipsmaken fram, då är det bara kastas påsen i soporna. För det, alltså nej, det klarar jag inte av. Vi får se helt enkelt, vi får hålla tummarna att de är riktigt, riktigt goda. Och något vi också har är då Ballerina Topping Rocky Road Mashups. Och vad detta är, det vet jag inte, men det står kexbitar, marshmallows och popping sugar. Alltså det är ju såna här som man åt när man var liten, när det så springer i munnen tror jag. Eller poppar i munnen, jag tror, jag ska ha det lite osagt. Men jag tror att det är så, vilket, alltså om det är så, då är det ju väldigt roliga små kopbitar eller vad det är. Jag har ingen aning vad det är. Och sist men inte minst så har vi den här Dumle Snacks. Och det är så här, ja men som ni ser här på bilden, det är så här som små chokladgrejer. Och jag tror att det här kommer vara riktigt, riktigt gott faktiskt. Alltså jag tycker det är så kul att prova godis. Alltså jag är en godismänniska, jag älskar godsaker. Alltså så här, speciellt choklad. Så att jag är jättepepp på att vi ändå har så pass mycket choklad med oss idag. Alltså wow, jag är i himmelriket. Ja alltså choklad, vi har lite läsk. Alltså det här är perfekt. Jag ser bara fram emot att få smaka allt det här. Ja, jag med. Frågan är ju vad vi ska börja med. För att jag är väldigt degig idag. Vi spelade in 3 videos igår. Och jag som sagt är,
lite så, alltså jag behöver lite energi. Skulle det vara okej för dig att prova att dricka först? För då kan man ju skölja ner den också. Om man typ äter och behöver skölja ner och lite så, är det okej? Ja, men jag är otroligt på Monster. Så vi provar den. Ja, alltså jag är ju väldigt känslig mot koffein och socker generellt. Så att jag kommer inte kunna sova. Men det är lördag idag, vilket är bra. För då äter vi ändå godis och sådär, så kommer jag ändå inte kunna sova. Därför jag tänker så här, ja, ah, men då kan jag väl lika gärna dricka den här rackan då. Så jag får ju lite energi alla fall. Lördag idag. Oh, hjälp! Det luktar verkligen, alltså vattenmelon, typ såhär godisvattenmelon. Jag hoppas att det inte är en artificerad smak. Jag hoppas att de har fått till en riktigt fin vattenmelonsmak. Antingen var den god eller så är jag väldigt törstig. Det var sött, men om man tänker på Monster så brukar det vara såhär nästan, alltså för sött. Mm. Jag tycker den här var bra, jag tycker den här var, alltså det här var den godaste Monstern jag har smakat någonsin. Faktiskt vad jag kommer ihåg nu, för att den var så här perfekt, eller hur? Ja, den var inte för söt och den var faktiskt förvånansvärt väldigt god. Mm. Jag var lite så här, wow, kan det här smaka så här? Mm. Vi ska ge också betyg mellan 1-5. Mm, mm. På riktigt nu, jag ger den här en 5 för att den här var riktigt god. Den var läskande, vi har haft den i kylen så att den är kall och god. Och tänk att ha den här typ så här varm sommardag. Alltså det är första som sagt Monster jag faktiskt tycker om genuint, så att 5-5, vad skulle du ge? Men är det koffein i den här? Men det är lika bra att jag tror det, Victor. Men jag vet inte, alltså, för jag tänker så här, alltså energidrycker och generellt och så här, de brukar ha en liten, de har en besk smak eller så här, eftersmak som är lite så här, alltså de är goda när man dricker dem, men just den eftersmaken som kommer kan vara lite sträv. Det hade inte den här, den var fantastiskt god och därför ger den en 5. Ja, alltså den var riktigt god. Så har ni inte testat den här med vatten, alltså gör det, den var tråkigt upp den. Nej, men jag är törstig. Tryck upp den, du laddar upp. Eftersom att jag valde förra så är det ju din tur att välja nu. Vad är du sugen på? Jag är sugen på Dumle snacks. Alltså du älskar ju Dumle. Ja, Dumle är kanske ett av de godaste godiserna som existerar på vår planet. Alltså jag är så pepp på de här, för jag hoppas att det kommer vara lite så här lite mumsigt inuti, kanske en liten Dumle bit och sådär. Så jag hoppas att jag kommer gilla de här, men du kommer garanterat gilla dem. Ja, jag tror faktiskt. Åh, det ser ut som Polly! Oj, kolla! Min gud! Åh, min gud alltså. Hur kan det se ut så? Ingen aning. Får de se ut så? De ser ut då så här som en liten Polly ungefär. Och ja, jag hoppas att de är godare än Polly, för jag gillar inte Polly. Åh, Det smakar Dumle. Klart det smakar Dumle. Men, det är typ som en vanlig Dumle, bara att de är lite mindre. Men varför har de gjort det här? Jag tror det skulle vara en annan smak eller att det skulle vara något annat innehåll eller någonting. Jag förstår det. De är goda. Men ska man gå mot att, jag tror det här skulle vara en helt ny grej. Utan bara wow, det är så här. Men ja, den får 3 av 5. För att det var lite tråkigt att det smakade bara vanlig Dumle. Men den var god som sagt. Ja, men ska jag bedöma smaken så är ju Dumle fantastiskt gott. De får ju en helt klart en 5. Men alltså nu ska jag bedöma nyheten i sig. Jag tycker den är tråkig. De har bara ändrat formen på Dumle. Ja. Och gjort den mindre. För Dumle är ju större. Så den får en 3. För att det är ingen rolig nyhet. Okej, alltså jag är jättesvårt att välja för att jag är sugen på alltså allt. Alltså det är så här, jag är så peppad. Men jag tänker att vi tar den här. För den här är jag riktigt, riktigt sugen på. Och jag tror att de här kommer vara så goda. Och ja, vi bara river av den här. River av plåstret. Mm. Rocky Roads är ju goda. Det är ett juligt godis. Nu får ni ursäkta att vi prasslar. De är jättestora! Oh, men det gillar jag. Gillar när de bara... Eller de här kanske sitter ihop. Ja, det gjorde jag. Så såhär ser det, men jag tänker att man tar en liten bit så att man kan visa inuti också. Det här ser de ut inuti. De är jättegoda. Man ska väl poppa i munnen? Det poppar inne. Poppar det för dig? Jo, lite! Va? Ja. Nej. Vadå? Vänta. Hur gör du så att det poppar? Jo, jag poppar, jag hörde det. Jag poppar lite. Jo, det gör det. Jag känner det. Det är som att någon lever i min mun. Gud, vad häftigt. Jag känner det här bak i tanden. Jag tror han håller på att gräva sig ner där. Kommer jag till tandläkaren och bara, du, det är ett hål här. Det är någon som bor här. De här är goda. Fantastiskt goda. Jag får en sån julig känsla. Åh, gud vad det poppar. Gud vad det knäpper i munnen. Jag blir rädd. Jag gillar det här, det här är nyhet på riktigt. Alltså det här snackar vi nyheter. Alltså den här är god, den är stor, den är rolig, den är fin. Alltså det här får 5 av 5, alltså det här var så otroligt gott. Sen är jag otroligt sugen på choklad också, så det kan vara därför. Men alltså det här är det godaste jag har ätit på bra länge. Vad får den av dig? Det här är
femman är en rolig nyhet. Visst var den god? Ja, det var supergod. Det här är verkligen en nyhet man verkligen vill. Åh, det här är värt pengarna. Mm, alltså det, gud, alltså det är så himla gott. Ja. Det tråkiga nu är att det finns bara två saker. Vi skulle ha kört dubbel, vi skulle ha kört 10 nyheter. Men som sagt, vi har två på. Vilken är du sugen på att testa? Jag är sugen på att testa Marabou Pistache. Alltså det här, jag har så höga förhoppningar om den här Marabou. Jag tror det här kommer vara riktigt god. Och ja, jag känner mig lycklig när jag får massa god mat och massa choklad och grejer. Ja, men det här är ju en riktig så här guldstund. Jag tror du ska få en hel rad. Vilken bit. Wow, kolla i dem. Så här ser de ut då. Ni ser det där lilla gröna. Super super gulligt verkligen. Så att, vi hugger väl in. Gillar du pistagenötter? Det var gott för det var lite så här krispigt. Men jag tycker inte det smakar så mycket. Det smakar lite karamell bara. Nej men, gud. Jo men det smakar här pistagen. Jag känner ingen karamellsmak. Nähä. Men jag känner bara pistagesmaken. Mhm. Och jag känner ingen pistage, jag känner bara karamell. Ja, jag känner bara pistage. Alltså, hur kan det vara så? Vi har olika smaklökar helt enkelt. Mm. Alltså jag tycker ändå att det här var gott. Jag hade väl haft lite mer smak av pistage tror jag faktiskt. Om jag ska vara ärlig, jag kände typ ingenting. Nej, ingen mer smak. Jo! Då hade jag tagit över. Jag tycker att det här är en bra balanserad smak av pistagen. Den ligger där dold med den här chokladsmaken. Ingen karamell, den hade jag velat få fram lite mer. Jag kände typ bara det. Jag hade velat haft en fin balans mellan pistage och karamell. Jag tycker att den var god, den får 5 av 5 av mig. För jag älskar ju Marabou, alltså det finns typ, det kanske finns någon Marabou jag inte tycker om. Men de flesta Marabou tycker jag om för att det är världens bästa choklad. Jag ska säga, jag gillar, alltså jag älskar ju Marabou choklad. Men alltså jag på senare tid så har jag känt att den är lite för mastig. Den är lite för mycket choklad. Att man blir så här, man kan bara äta en rad sen är jag mätt. Men den här gör att pistagen gör att den blir väldigt mild. Och man kan äta mycket mer och nu känner inte jag såhär, jag äter en bit. Jag känner inte såhär, nu vill jag inte ha dem mer. Jag känner såhär, jag skulle kunna ta en bit till. Du kan ha en hel chokladkaka en hel månad. Ja men alltså förut var jag verkligen såhär, jag kunde trycka i mig en Marabou såhär, det gick jättefort. Men nu är det såhär, jag vet inte, jag har blivit lite gubbe. Du såhär tycker om såhär praliner och... Ja men jag gillar choklad. Sugegodis. Ja men jag gillar fruktigt godis, men jag gillar choklad om de har någon form av fyllning. Att det bara täcker med choklad. För att det inte ska bli för mastigt, utan det ska... Ja men det ska vara lätt att äta. Nej men jag blev chockad av resultatet av Marabou. Jag ger den 5, den var god så här första biten. Sen har jag har inte provat att äta upp hela chokladkakan. Ja, men ofta gör man kanske inte det. Att typ om man har kexfäll och tar man bara någon bit här och så tar man lite kex och så tar man lite ost och så tar man lite... Alltså så. Ja men det finns ju folk som tuggar sina ostkuber och sånt. Ja det gör det, det är ganska gott. Men vi ska bedöma den här och jag ger den 5 av 5 för att den var god. Då har vi kommit till den sista godingen och det är ju de här chipsen. Och alltså, jag är så nervös för att ja, alltså jag tycker om chips. Alltså det är verkligen to go. Alltså jag älskar chips. Ja. Men jag är lite skeptisk på de här faktiskt. Men det ska bli jättekul att smaka. Tänk att vi öppnar upp de här och sen så ser vi. Tror du att du kommer gilla dem? Jag vet inte. Alltså igen när du frågar så här, tror du? De här... Jag vet inte. Ja men det säger ju, alltså man har ju alltid en tro eller en åsikt. Så du säger, vad är det så? Nej jag vet inte. Man, jag vet inte, alltså jag vet du inte. Du kan ju tro någonting. Nej, jag vet inte, jag har inte smakat dem. Nej men du kan ju fortfarande tro någonting. Jo, vi gör det, så man kan det. Nej, inte jag. Vi öppnar upp den här i alla fall så får vi se då. De är jättegula. Nej, det luktar chips. Du tror den största. Så här ser de ut, alltså. De ser ju väldigt aptitliga ut tycker jag. Och färgen, wow. Ja, de är faktiskt häftiga färger. Och de luktar gott. Men de luktar chips. Verkligen sötpotatis. Nej du, de luktar strips. Eller? Mm. Jag känner att de är mycket sötare, typ som sötpotatis. Det här smakar verkligen sötpotatis. Det här är chips jag kan äta. Wow. Men så är det gott, det smakar här... verkligen sötpotatis. Ja, för det här smakar köttpotatis. Här smakar sötpotatis. Inte den här klassiska potatischipssmaken som kommer av vanliga potatisar. Det här smakar sötpotatis, det här är fantastiskt. Äntligen chips som inte har någon äcklig smak. Och havssalt är ju kanske en av de godaste smakerna som finns. Jag älskar salt i alla mängder. Det var faktiskt väldigt, väldigt gott. Alltså jag är chockad. Jag tyckte om det här. Det här får 5 av 5 mig för att... Alltså wow, det här hade jag lätt kunnat äta. Ja, alltså det här var gott. 5 av 5,
Det här var chips jag verkligen älskar. Jaha, då var det slut på det roliga. Men alltså jag är så nöjd. Jag tyckte typ att majoriteten av sakerna var goda. Alltså allt var ju gott och inte så här. Men Dublin var ju lite tråkig eftersom att jag hade, alltså jag ville ha någonting extremt. Alltså så här, som de andra, det var så här wow upplevelser. Men jag är jättenöjd. Alltså det här är typ första vinen som jag ändå tyckte om, alltså typ allting som jag tyckte var så här wow, det här var gott. Så att jag tyckte det här var jätteroligt. Jag önskade bara att vi hade lite mer grejer att testa, jag ska vara ärlig. Men ja, det kommer ju fler år. Vi kommer ju kunna göra det här nästa år igen. Ja, men jag håller med dig. Alltså när det är nyheter, då vill man ha en helt annan smak, eller man vill ha något extra i det här. Och när man gör en nyhet och det är bara en annan form, då blir det lite tråkigt tycker jag. Men innan vi avslutar den här videon tänkte vi bara fråga, har ni provat någonting av de här grejerna? Och vad tyckte ni? Tyckte de var goda eller sådär? För att, alltså som sagt, vi är ju jättenöjda. Alltså vi tycker att det var jättegott och ja, alltså wow. Ja, allting var där. Top notch. Det var supergott. Men tills vi ses nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort den här tumme upp det klippet, prenumerera så missar du inga kommande videos. Så hörs vi. Hejdå! Hejdå!